superfult väder den här helgen. Det var i alla fall halvdags. Ja, just det. Skulle ju varit typ... Ja, skulle ju ha varit vinst och gått tillbaka. Åh, gud, Ja, precis. Är det den fan som är fel på baken? Sitt nu bredvid dig. Men idag är det en nisse på det. Ja, då blir det. Ja. Det var bra. Alla är här. Alla är här. Du heter inte alla. Det gäller sånt här att man får godis genom annan. Nu har den gemensamma gruppbilden. Var inte så lätt att få alla att vara på samma ställe.